Under 1800-talet är Malmö fortfarande en liten stad. Hela Malmö fick i huvudsak plats innanför kanalerna. Turen om Malmö kommer att ta oss till fyra olika industrier. Vissa kan vi fortfarande se spår av idag. De här fyra industrierna hade alla i olika inriktningar. Det här är exempel på tidiga industrier. Det är inte säkert att det här byggnaderna ser ut som vi tänker oss att industrier såg ut. Kockums Mekaniska Verkstad startade 1840 sin verksamhet vid nuvarande Davidhallstorget. Frans-Henrik Kockum utvidgade sin tobaksverksamhet med juteri och mekanisk verkstad. Produktionen var bred och omfattande, allt från snusdjurser till jordbruksredskap, spisar och ångmaskiner. Idag ser man inga spår av Kockums Mekaniska Verkstad. Verkstaden flyttade till hamnen och företagets inriktning gick mer mot skeppsbygge, det vi kallar varvsindustri. I slutet av 1800-talet var Malmö yllefabrik den största kvinnoarbetsplatsen i Malmö. Fabriken kallades också doffren eftersom de tillverkade till största del grövre doffeltyger, tyg av ull. Så här såg Malmö yllefabrik ut i slutet av 1800-talet. Idag finns inte fabriken kvar. Men fabrikörens bostadshus finns fortfarande på samma plats och där kan man finna spår efter fabrikens verksamhet. Kaffet i Sverige omtalas kanske första gången av riksrådet Klas Rålamb. Han var ambassadör i Turkiet år 1658 och då lärde han sig konsten att dricka kaffe. Ett av Malmös kafferosterier var Åbergs kafferosteri. Huset ligger fortfarande kvar i nästan oförändrat skick och är lätt att känna igen. Vid Drottningtorget ligger Sjöbergska palatset. Sjöbergska palatset är ett exempel på ett fabrikskvarter från den här tiden. Axel Paulus Sjöberg, en känd fabrikör i Malmö, startade flera olika fabriker och samlade dem på ett ställe. Där tillverkades kritor, tvål och vagnssmörja. Framför fabrikerna byggdes fabrikörens bostad och kontor. Tillsammans bildade de ett kvarter. Detta var ett vanligt sätt att bygga på. Fabrikören kunde lätt övervaka produktionen men också markera sitt ansvar och omsorg för arbetarna. Än idag kan man se större delen av kvarteret, det som var fabrikörens bostad och fabrikslokaler.